Hejsan, hejsan och hjärtligt välkomna tillbaka ska ni vara till serien THATSSOSEB Spelar Spel med mig, THATSSOSEB. Och idag ska vi fortsätta den magiska resan i Hogwarts Legacy. Och vi ska göra våra första lektioner. Alltså det här spelet har gjort så mycket med mig hittills. Hur vackert det är, den här nostalgin kring när man var ung själv. Kolla på alla de här Harry Potter-filmerna. Det är så mycket som är så bra med det här spelet. Och jag ser med glädje fram emot att fortsätta spela det tillsammans med er. Och så får vi se vart det tar oss idag. Som sagt, gilla gärna den här videon. Prenumerera gärna på kanalen. Följ mig jättegärna på sociala medier. X och Instagram vid namnet Sebastian Moberg. Låt oss hoppa till dagens avsnitt så får vi se till att vi tillsammans har en rolig spelstund. Och då närmar vi oss spelstart. Låt oss gå in hit. Och där är vi. Och det är nu vi ska försöka hitta till lektionen. Revelio. Hitta till lektionen då. Revelio. Ska vi se, vad är det här för någonting? Här är ett uppdrag. Vi kör, vi testar. Oh, är det Fireman eller? Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Kunskap är alltid viktigt. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Smart. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Ska vi se, vad ska vi göra nu då? Inga konstigheter där inte, gick snabbt. Levioso. Det är jag, Hermione Granger. Jag, Hermione Granger. Now, let's try something a little larger. Lite svårare. Jag älskar den här musiken. Så mycket nostalgi över den här musiken alltså. I love it. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember. Levioso. Now, the basic. Well done. Levioso. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin.
Levioso. This should be easy. You're good. Now perceptive. How's the view? Rather good at this, aren't you? I know. Must be your first duel. Let's just say I'm All of my students Levioso. I do enjoy my duels. Use the basic cast when your opponent's guard is down. Not bad for a beginner. Jag krossar den. You give as good as you get. Dryg. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Points for Thank you, Professor Hackett. Gryffindor! Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. Så har de inte som I Harry Potter demand också. excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. Som de So, droppar saker. I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Det är så intressant. Det är så mycket information. All right, that's enough spectacle for one. I'd hate to face Professor Hackett in a duel. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Jag går väl prata lite mer med honom för att se vad han säger. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Bra namn. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Det var verkligen min första, va? In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Såklart. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested. Till next time. Till next time. Bra. Här finns det inte så mycket mer för mig, tror jag inte. Revelio. Där uppe har vi något. Den är låst. Okej. Kan man göra någonting med de här då? Huh. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Tack. Är det varulv? Revelio. Det är grejer där bakom, där kommer vi inte åt än. Fyra. Accio. Okej, det är den ja. Revelio. Lumos. Kan man inte åka med den här eller? Nu minns inte Protego. vad jag ska göra. Revelio. Jag skulle bara vilja ta på den där, men jag minns inte riktigt hur man... Oj, vad mycket man kan lära sig.
Expelliarmus, Bombarda, Diffindo, Confrindo, Incendio, Cruz, Imperio. Eller vad det kan vara. Här har vi coola grejer. Men jag har inte lärt mig Arresto Momentumen. Jag har inte lärt mig Glacius. Och jag har inte lärt mig Transformatius. Hopp, vart ska Revelio. Ingenting mer här, va? Nej, Wish I brought a pet owl to school. Don't misunderstand, I adore my toad. At least somewhat. Don't suppose you want a toad? Lite te, tack. Te, tack. Sitter ett coolt gäng och hänger. I don't think it's anything special if your family works in the industry. Makes them a Nej, ingenting där. Nobody. Frågan är, har någonting här då? Revelio. Nej. Everyone knows you can't conjure food. Haven't you heard of Gamp's law? Kan vi musik bara? Nej. Frågan är. Kan man gå in på kartan? Ja, ska vi träffa professor Weasley? Det gör vi. Då ska vi se vägen till professor Weasley. Får vi se vad det här kan vara. Åh, kära då. Läskigt. Watch the tile under your feet, you'll set off something foul. Oh, please be careful. Förskräckligt. Vi springer ner ytterligare en... Neråt. Är det här vi ska hit, eller? Revelio. Absolut. Målningen är av en ungt föräldralöst barn, en magiker som räddade en hel by från en armé av dementorer och mörka trollkarlar. Och den mörka trollkarlen Rasdinias genom att använda en muspatronus. Jag ser en kista, men det kommer inte heller... Revelio. Du ser ju, det är en massa kistor där bakom, jag kommer inte åt dem. Lumos. Okej, hur kommer jag dit då? Vi går hitåt, vi går in här. Och nu är det utomhus, nice! You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Okej, jag hör dig. Och nu är vi rätt. Nu går vi in till Weasleys lektion. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Oh, just like Dobby. There you are. Just like Dobby. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Ingen aning. Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? Yeah. And Lumos? Yeah. That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Bra. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Bra. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here
including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far Det kommer också bli superior. häftigt att träffa Ollivander för första gången och få sin egna trollstav. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Transfiguration magic, jag har aldrig hört. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. Okej, spännande. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Fantastic. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Bra, då tackar vi så mycket. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Oj. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Det här är alltid tyckt intressant att de uppmuntrar en att dricka honungsöl. Det är lite speciellt. Men då ska vi till... ska på en... Vi ska alltså på en lektion först och sen ska vi till Hogsmeade. Det ser man ju fram emot. A golden snitch scarf hittade jag på riktigt. Revelio! Protego! Kan man sätta på sig det eller? Snygg jag blev. Så nu har jag en ny... Bra, det är typ det första... Det är typ det första jag hittat hittills. Så det hittar jag i en kista hos min lärare. Ska man tolka det som att det är stöld? Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased. Thomas Brown knows more about books than anyone. Som jag sagt tidigare. Klappa djur, för är det så att möjligheten finns att ta djurköp. Var kompis med djuren. Viktigt att vara kompis med djuren. I hear Uncle Hogsfield is lovely. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Spännande. Ja, men då testar vi. I'll start on the task right away, Professor. Då testar vi.
Collect the flying page near the broken statue. Collect the flying page to defend against it. Okay. This is the right area. I wonder where the flying page is. Got it. Bra, det är inte en. Vart är resten då? Nu ska vi se, här borta ser det ut att vara någon skylt. Vi får springa. Jag vart jag knyta resten av de där papperna. A flying page must be around here somewhere. Might some kind soul help me? Brilliant. Ja, en till. 4 kvar. 4 kvar. Vi springer ner. Vi kollar. Kan vi inte till papper någonstans? That's class, that is. Ge mig ett papper. I trust the preliminary tasks. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Jag är redo. Remember, your wand is a conduit of your magic. Klarade precis repair roll. Och då kan jag alltså bygga ihop saker. That's it! Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Så det ska vara en kista här inne, men det kanske är här inne. I need someone to lend me some potions ingredients. Nu ska vi se, nu kan jag också repair. Bra. Accio. Okej. 11 plus det, det är 5. Accio. Så det där är 5, då är det 10. Fyra, 3, 4. 11. Revelio. Vi ska se vad det borde vara. Det borde vara... Ja, vad sjutton borde det vara? 11... Ifall vi sätter en 2 där då. Good workout, dueling, Sebastian. Revelio. Men vad?
Vad kan vi slå till mer här? Okej. Då är frågan då. Man skulle jättegärna vilja komma in här med vad? 17, det där blir 38 tillsammans. Vad betyder det här då? Jag tror att det är dubbel där. Revelio. Jag kör Accio på något sätt. Accio. Nej, jag tycker jag får gå tillbaka lite en annan gång. Jag måste fundera. Revelio. Ja, nej, jag får fundera. Det är alltså... Jag funderar på, nu ska jag ju dra mig mot... Hogsmeade, va? Up and away mot Hogsmeade. Ska vi se hur det kommer ut. Där är låst. Jag har inte lärt mig Wingardium Leviosa än. Hur kommer jag dit då? Det är där som är frågan. Kan man ta genvägen här emellan? Testa. Det känns inte rätt. Här. Hello, looking for me? Yep. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Fint. Och med det så tänker jag att vi avslutar dagens avsnitt. Lite kortare idag. Men då har vi att se fram emot vårt första Hogsmeade. Kolla! Snacka om cliffhanger för nästa avsnitt. Stort tack för idag. Mitt namn är THATSSOSEB. I serien THATSSOSEB Spelar Spel, där vi spelar igenom Hogwarts Legacy. Och vi har haft lektioner, vi är på väg till Hogsmeade. Och nu fick ni se den fina utsidan med Quidditch-planen där borta, som vi såklart ska kolla till i nästa avsnitt. Ta hand om er, glöm inte att prenumerera på kanalen, gilla gärna det här klippet och kommentera. Och följ med på sociala medier, på X och på Instagram med namnet Sebastian Moberg. Ta hand om er, njut av livet och vi ses!